4 fel föregående inom maxtiden. Chardonnay. Det är ett sto född 2005. Cornetto Fashion King. Linnea Johansson Äger, Bodil Alsenmyr är uppfödare. Det var inte efter varandra. Var det inte båda då? Ja, men då var det vattenmackan här igen. Det var den jag kände. Men henne kunde man ju ta. Skulle jag bara gå på honom lite mer. Det är det som är så svårt.